Lars-Åke Skaggegård kommer från Karlsborg men bor idag i Storvreta. Skrivandet har en stor plats i livet och har resulterat i ett 15-tal böcker. Hans senaste bok utkommer 21 januari och har alltså titeln Kennedys val. Familjen Kennedy har alltid intresserat mig. Kanske mest för att klanen är som hämtad ur ett Shakespeare-drama, säger Lars-Åke Skaggegård och nämner två saker som särskilt fångat hans intresse. Den närmast osannolika framgången och det ofattbara pris som betalades genom ond bråd död. Kärlekshistorien fick han höra talas när han gifte in mig i släkten von Post. Då fick han höra historien om hur unga Gunilla von Post mötte den då ännu okände John F. Detta kittlade naturligtvis mitt intresse lite extra och jag fick möjlighet att träffa Gunilla på ett släktmöte. Efter det höll vi en viss kontakt, berättar Lars-Åke Skaggegård. Det är som bekant inte bara han som blivit fascinerad av Kennedy-klanens öden, utan en hel värld har i snart ett århundrade kunnat läsa böcker och se filmer om familjen. Men det har varit desto mer tyst om John F. Kennedys romans med Gunilla von Post, som bland annat ledde till att han tillbringade en kärleksvecka med henne i Sverige. Får känner till att hon var långt mer än en tillfällig förälskelse för Kennedy, och inte heller att romansen höll på att utvecklas till en skandal som en dag måste få ett slut. Lars-Åke Skaggegård berättar mer om bakgrunden till hans bok. Ofta beskrivs John F. Kennedys tid vid makten som ett förtrollat Camelot, det mytologiska sagoslottet där kung Arthur samlade riddarna vid det runda bordet. Men verklighet och dikt visade sig vara långt ifrån varandra. Den mediebild som familjen Kennedy omhuldade hade andra och mörkare sidor. 1997 gav Gunilla von Post ut boken Love, Jack som handlar om parets affär. Därefter auktionerades 11 brev och 3 telegram från JFK till Gunilla ut. Av breven kallar den blivande presidenten källan för sitt intresse för My Swedish Gorilla. Gunilla von Post gick ur tiden 2011.